Tove Lo framför Out of Mind, och det är morgonpasset i Petra, detta vårt lilla favoritprogram. Men det var ju inspelat, det var inte... Ja, just det, hon framförde ju inte den här i studion, utan det här var ju för inspelat som en del av innehållet i Melodifestivalen varje lördag också. Så att ni avslöjar det. Vi kastar oss över lurarna och säger god morgon till Elin. Hej! God morgon! Hej! Du är du god i Skellefteå morgon, nu? Ja, precis. Skellefteå. Hur är morgonen? Hur ser morgonen ut hos dig? Ja, det snöar. Ja, det gör det. Det är väl klart. Du är ju i Skellefteå. Då ska det väl snöa den här tiden på året. Ja, ja, men det, vi har inte lika mycket snö som vi brukar ha, men nu börjar väl ändå ta sig lite grann. Det är ju växthuseffekten. Ja. Klimatförändringarna. Skellefteå med förändras. Men du, nog om det. Mer om dig. Ja, nog om slask. Har ditt liv varit lite slask nu den senaste tiden? Eller? Eftersom, de två senaste åren, eventuellt. De två senaste åren. Ja, men jag kunde inte sagt det bättre själv. Nej. Berätta. Nej. Vad är det som har varit så förbannat dåligt? Ja, men det har väl inte varit så här jättedåligt. Men det har varit som bara lite pissigt hela tiden. Ja. Det började väl 2011 inför 2012. Så kände jag, men nu är jag 23. Eller jag var 22, skulle fylla 23. Ja, bara det liksom. Ja, men precis. Och så, ja men, jag måste nog ändå börja utbilda mig och ta reda på vem jag är och vad jag ska göra och sånt där. En livskris. Ja. Precis. Hittar du dig själv då? Nej, det var ju det jag inte gjorde då. Jag kom in på en utbildning och det var jättekul och sådär, men det var inte rätt, kände jag från början. Vad var det för något? Ja, vad var det? Resekonsultutbildning. Ja, jag visste det. Vad var det som verkar lockande så att säga, innan? Ja, men det är väl typ resa och sånt där. Det är ju kul. Men sen att jobba med det är väl... Ja, men det, att jobba med det var inte riktigt min grej. Och framförallt att konsultera andra. Vad de ska åka hela tiden. Får de fan bestämma själv. Ja. Det ska man inte du behöva ta ansvar för. Nej, men jag kände det. Då blir man ju som bara avundsjuk. Det blir ju ingen bra. Men man kan ju inte vara missunnsam på ett jobb hela tiden. Nej. Nej, precis. Det känns inte som ett bra sätt att ha det. Nej. Alltså, då hoppar du av där. Och vad började du sen med som var så jävla tråkigt? Ja, men sen så tänkte jag, då skiter jag i den här utbildningen. För jag var väl ganska nere då och kände att det var ett misslyckande. Så jag bara, nu ska jag försöka hitta ett heltidsjobb som jag har bra arbetskollegor på. Mm. Och det gjorde jag. Men det var i en annan stad, det var i Umeå. Och det är ungefär 14-13 mil bort. Ja. Så det var ju veckopendling, bodde hos pappa på veckorna. Men det var ändå inte samma sak. Man bodde inte hemma hos sin sambo och lämnade liksom resten av livet i Skellefteå. Och, men det är inte att slänga sig in i vuxenlivet fullt ut riktigt här, om man bor hos pappa och har saker på sig. Man bara, hej pappa, jag är 23, ska fylla 24. Ja, det är också någonting speciellt med självkänslan att vara en vuxen person som bor hemma. No offense, all you home livers. Nej, så kan du ju, alltså, hemma leva. Men det kan ju bli problematiskt. Det blir problematiskt för dig. Så du sa upp dig. Ja, alltså det var ett ganska stressigt jobb också, så jag kände att det inte funkade. Så då sa jag upp mig, det här är då förra året. Mm. Och så lyckades jag hitta ett jobb här hemma i Skellefteå, som tur var, för det är typ jobbbrist, så att det är inte jättemånga som finns där ute. Nej. Så kom jag hem och så kände jag att nu inför 2014, bara, nej fan, jag skiter i att ta tag i mitt liv och hitta mig själv. Det tycker jag bara är kul i år. Och du avgav då ett nyårslöfte? Ja, precis. Att jag skulle liksom resa mer och liksom göra saker som jag blir glad av, helt enkelt. Men har du tänkt på att det kanske så du hittar dig själv? Mm. Att, jag reste runt jorden, men du fanns här mitt framför mig. Ja, det var ju väldigt dåligt. Väldigt djupt där. Ja, men det var Lisa Nilsson alltså. Så att chili vanilj, men det där. Men alltså, jag menar att när du liksom... När du vill ha kul, det kanske just då du kommer lära dig saker om dig själv och andra. Mm. Ja, men precis. Men jag ser att, det som kan vara problemet är ju att du reser runt världen för att hitta dig själv. Men du fastnar i liksom att ha kul och bara umgås med vänner och sånt där. Sen så när du kommer hem sen och har hela den här, vad heter det? Ångesten efter. Det är då liksom, fan, jag sökte aldrig riktigt efter mig själv. Jag var ju bara på bröderna Brus eller vad det heter. Ja, men du är rädd för en rude awakening. Att man liksom såhär, shit vad har jag gjort? Jag slarvar bort 10 viktiga år av mitt liv. Ja. Nu blir jag en sån här partyprinsessa som inte har det sitt jag har druckit öl i Vietnam i 4 år. Jag kan liksom inte... Men du ska ju bara till, inte bara, men du ska ju inte till Vietnam i 4 år. Du ska ju till London och Berlin. Ja.
Ja, precis. Det är väl de jag planerat i alla fall. Sen får vi se med det där med Vietnam. Men ja, jag håller den lite på is just nu. Jag är liksom inte orolig så som David är. Nej, men jag tror att det är bra att adressera den, att det finns en risk. Men då kan vi slå sönder det och säga, det är nog ingen fara. För, och de här resorna gör du inte själv heller, eller hur? Nej, men jag ska ju till Berlin nu på Alla hjärtans dag. Ja. Och då far jag dit själv. Men jag har ju en kompis som bor där. Ja. Så att ha liksom typ lokal guide, det är väl typ jättelyxigt i Berlin, känner jag. Mm. Jag tycker att det är asgrymt att du ändå... Ja, det är upp till mig nu att det ska bli kul det här året. Så nu tar jag mig i kragen och bokar lite resor och pratar med kompisar. Ja, och ett år det kan man slänga i potten, så att säga, i livets stora pokerspel. Man behöver inte gå all in. Men ett år kan man ju chippa in, så att säga, och hoppas på avkastning. Du har ju perfekt ålder nu för att göra de här små tripsen nu. Vettig plan. Du vet, i den här åldern som jag är i, där kan man inte hålla på och resa till höger och vänster. Nej. 32. Skoja. 33. 32, snälla röra. Ja, 32. Det enda man kan göra då, det är att bo i Vasastan. Mm. Oj. Då får man vara nöjd med det. Jag bor inte ens där, men... Nej, men man kan. Mm. Vet du vad, jag reser också sådär fritt överallt. Besöker jordens olika hörn och så hittar jag mig själv. Jag har hört det säger Kakan, att där du hänger din hatt, det är ditt hem. Jag tycker det är smart. Precis. Jag tycker det är väldigt smart. Det är någonting som jag kan... Det något du har snappat upp på dina resor. Precis. Runt om i världen. Där jag hittat mig själv. Jag hoppas du blir inspirerad här, Elin. Ja, väldigt. Jag har skrivit ner allting. Ja, det förstår jag. Du antecknar. Vi hör raspet mot pappret i bakgrunden. Du, lycka till med alla resor och hoppas det blir ett riktigt jävla roligt år det här. Mm. Ja, men gud. Tack så mycket och ha det så himla fint. Och bra initiativ, tycker jag. Mm. Att du bara, nej, vet du vad? Nu ska det vara kul. Och sista kvarten också till alla ni som lyssnar. Ja. Ni kan ju ge tips till Elin vart man ska åka för att hitta sig själv. Ja, resmål och sånt. Och vad man ska göra och varför. Ska vi undvika Indien generellt eller? För det känns kanske för eller? Ja, kanske. Ja, har ni tänkt så här Indien? Så ja, det är självklart att hitta sig själv namnet. Ja. Ja. Men också, det är ett härligt initiativ. Punkt 3 av din anledning till att önska en låt. Där tar du ju också lyckan i egna händer. Du skriver så här, ja, om ingen annan önskar en låt till mig så får jag göra det själv. Ja, men starkt. Precis. Du visar styrka. Har jag gått och pikat i flera veckor och bara, ja, det vore ju kul med en önskelåt. Liksom till vänner, pojkvän, men alltså ingen. Det har inte hänt något. Och du deppar inte ihop. Du blir inte, sitter inte och är bitter och säger, åh, jag får ingen låt. Utan du gör det själv istället. Mm. Mm. Det här är ett bra tecken, Elin. Ja, tack. Vad är det vi ska få höra? Nu ska vi få höra Panda de Panda med Tittarna dansar. För att den är så himla peppig och rolig. Ja, jag hoppas att du ska dansa till nu. Mm. Ja, det ska jag. Bra. Ditt nya glada år startar här och nu då, Elin. Jajamän. Ha det fint då. Detsamma. Hej, hej. Hej då. Hej, hej.
titta på mig när jag dansar. Det var Elin som startade sitt nya roliga år där med Panda da Panda och Titta han dansar. Mm. Om man likt Elin vill använda en önskelåt för att liksom peppa igång sig själv till något stort viktigt projekt. Då tycker jag att du ska önska en önskelåt. Det är inte så svårt. Nej, och det behöver inte vara att man ska starta ett nytt liv heller. Det kan vara en mycket banalare anledning. En tribute, ett homage. Vad kul den här låten är bra tycker jag. Det var länge sedan jag hörde den. Ja, precis. Hur gör man då? Jo, men då går man ju bara in på sverigesradio.se/Petre, klickar dig fram till morgonpasset och sen så klickar du bara på önska låtformuläret. Ja. Och där skriver du, exakt så här skriver du inte, men nu kommer jag ge ett exempel. Ja, det här är ett riktigt exempel. Ja. Vad skulle du önskat? Mm. Jag heter Kakan Hermansson. Jag skulle vilja önska Show Me Love. Changes. Med Robin. Ja. För att den påminner mig om min barndom. Och skulle jag vilja ge den här låten till min lilla syster Kristina. Kiki. Ja. Och så ringer vi upp och säger, konstigt att du inte önskar new metal eftersom vi vet att du gillar det. Fuck you, alltså. Ja. Det så där. Det är sånt där gott snack som vi har nu. Är det det? Så gå in bara och klicka på önska en låt. Ska jag få höra det här nu? Länken, det här är ditt legacy. Mm. Vem var hon? Konstnären Kakan Hermansson. Fy faro, jag ska gräva djupt nu. Nu metal-förespråkerskan. Nej, fy. Öppnar upp liksom till er och då får man bli huggen i ryggen. Men vill du hellre att vi bara negligerar det? Ja. Okej, då gör vi det då. Vi pratar aldrig mer om det här. Ta aldrig, smsa inte in. Så lät den. Jag googlar negligera här så att jag kan få ett samband i det här pratan. Det blir fel bilder då. Du ska basa dig på den där OS, vet du. Ja, jag vet.
med dina Miss Decibel i morgonpasset, säger vi va? Ja, det är det. Uttalas väl rätt. Skönt att du nailar den nu 11:06. På P3 är ju kanalen va? Så och vi älskar ny musik. Ja, det gör vi. Men vet du vad vi inte gillar? Nej. Eller som jag har en hatkärlek mot, som vi ändå har berört lite tidigare i programmet. Vad är det för någonting? De nya korgarna som inte fanns när man var liten när man gick och handlade. Ah, vadå? De här som man drar efter sig. Inte den här. Förut fanns det ju två alternativ. Mm. Det var korg. Det var kundvagn. Ja. Inte det här mellanläget som finns nu. Nej. Dragkorg. Korgvagn. Ja. Du menar det som ska vara med i musikalen som man kan dra, som kommer liksom in, synkroniserad korg. Ja, jag vet att Björk ska vara med och dansa med en sån där korg. Ja, det har hon ju gjort typ. Ja, inte en korg. Men... Jag drar mig för att ta dem i alla fall när jag går in, ja, i butiker. Va? Jag älskar dem. Gör du? Ja, jag har också svårt för dem. Vad är din usp? Jag tycker för... att man får, jag tycker att de tar för mycket uppmärksamhet, ja, när man drar dem tomma. Exakt. Nej, jag tror att det har med er manlighet att göra. Nej. Att ni inte kan dra... Nej. Inte din Jörgen. Nej, framförallt men självsäkerheten din. I en själv, tror jag. Oh. Förstår du vad jag menar? Alltså om man jag är så självsäker att jag kan lätt ha en sån och det kan ligga en liten ärta där i. I'm still cool. No, ja, men de svänger ju runt och så här swishar iväg. Ja, men det är ju det är en öppning till musikal, Jörgen. Jo, men jag är ju inte där ännu. Att varje storhandlingstillfälle är en musikal. Nej, alltså. Nej, men det är ju på där väg du måste dit. Landa. Ja, jag förstår att jag måste arbeta med det här. Mm. Men du får ju ändå förstå att jag inte är där. Och sen kommer man till kassan, ska ställa upp den. Den här lilla hyllan är inte gjord för den här stora korgen. Nej. Och så är det hjul där under. Snurra ner på kanten. Nej, jag vet inte. Men tänk lite som att... Så där är det för mig att leva i ett samhälle som lesbisk kvinna. Det här samhället är inte gjort för det, så jag måste anpassa mig hela tiden. Det var ju det jag försökte säga. Precis. Nu är du bara övertydlig, Hakan. Ja, men då hittar man ju nya liksom möjligheter hela tiden. Du är det här nya mellanläget som inte tidigare jag funnits. Jag är en dragkorg. Ja, hela min personlighet är att jag är en sån här liten dragkorg. Jag vet också att de här dragkorgarna är förbjudna i Ryssland. Så att det finns många paralleller här. Man kan bli fängslad. Ja. Ja, eller det är inte förbjudet, man får bara inte promota det. De får inte inseminera i alla länder. Man kan måla det på naglarna.
så smidigt, för den heter ju det de sjunger, Under Control, Calvin Harris tillsammans med Alesso och några andra. P3-dagen fortsätter. Det här är P3 Sveriges Radio. Du vet väl att alla P3-program finns när du vill i vår app Sveriges Radio Play. Nu blir det Ekonyheter.